20 år sedan lärde jag mig bolagsvärdering genom att titta på butikskedjan Handskmaken. Hela klassen har gjort samma uppgift och när vi var klara så fick vi skriva upp den på vita tavlan. Resultatet var väldigt skiftande kan man lugnt säga. Läraren var Gabriel Urwitz som också ägde bolaget faktiskt. Och han log nöjt. En vild debatt tog vid. Vem har gjort rätt och vem har gjort fel? Svaret. Alla hade räknat rätt. Skillnaden berodde på något annat. Den berodde på att vi såg väldigt olika på Handskmakarens framtid. Det var därför vi kom till så olika slutsatser. Gabriel Urwitz var jättenöjd. Det här var hans pedagogiska poäng. Och det är den som jag vill delge er idag. Det är inte hur du räknar som räknar sin bolagsvärdering. Det är att du förstår affärerna. Hur kommer det gå för det här bolaget? Och när du väl vet det, då sätter du in det i sammanhang och försöker hitta ett pris. Det var det Gabriel Urwitz ville lära oss. Hur gick det för Handskmaken kanske ni undrar? Ja, Gabriel Urwitz sålde den för 65 kronor per aktie till börsen. Men rätt snart rasade den till 40 kronor. Bara för att bli uppköpt av Wedins skor för 55 kronor. Allt inom loppet av ett år. Det om någonting visar väl att det här, det är ingen absolut vetenskap. Men jag ska göra mitt bästa för att delge er hur man kan tänka. Nu sätter vi igång tycker jag. När du köper in dig i en aktie så blir du också delägare i bolaget. Nu är det du som bestämmer och du kan få både del av framtida utdelningar men som ägare är det också du som ska täcka upp om det blir förluster. Värdet på en aktie är nettot av det du får ut minus det du har betalat in. Men så ser inte alla på saken. För om du är en trader då tänker du istället värdet. Ja, det är väl det jag kan sälja aktien för. Du är som vilken ICA-handlare som helst som funderar på vad marknaden efterfrågar och försöker läsa av vad det finns för önskemål om att köpa eller sälja aktier. Vilken investerarstil man har, det kommer vi fördjupa oss lite mer i, men det gäller att hitta sin egen. Men trots allt, ett bolag för mig, det är värt de framtida utdelningarna minus kostnaderna. Så hur ska man värdera bolaget då? Det finns ett lätt sätt och det finns ett rätt sätt. Jag tycker vi börjar med det som är rätt. Nu tänkte jag försöka sälja Alvars och Signes diverse handel till dig. För att göra det så har jag ställt upp en affärsplan där jag försöker övertyga dig om värdet av våran affär. Där har jag intäkterna, jag har de löpande kostnaderna och jag har investeringarna de kommande 3 åren. Det här summerar till kassaflödet. Varför använder jag kassaflödet då och inte vinsten? Jo, för vinsten det är ett mått som är hämtat ur redovisningen. Och i redovisningen där försöker man skildra bolagets historik för 1 år i taget. Man försöker fördela kostnader och intäkter rätt där de är hemma. Kassaflödet däremot, det är reda pengar som du får i handen eller behöver betala in. Och det är proffsens sätt att värdera ett bolag. Vinsten då, säger du, den är ju lättare att få tag i. Det går bra att använda vinsten också. Men det är ju bra att veta hur man ska göra. Om vi tar det del för del så kan man se att det tar ett tag innan intäkterna kommer igång. Medan kostnaderna, de har jag redan från början. Därför blir det först år 3 som den här lilla affären kan betala tillbaka någonting till dig. Närmare bestämt 40 kronor. Hur mycket är du beredd att betala mig? För att om 3 år få 40 kronor från Alvars och Signes diverse handel. Jag tror att du inte vill betala 40 kronor utan ett lägre belopp. Och det beror nog på att du har följt med serien i de tidigare avsnitten. Och vet att du vill ha betalt för tiden som du avstår pengar, räntan. Men också för risken du tar. För det är ju inte helt säkert att Alvars och Signes diverse handel blir en succé. Även om jag förstås tror det och vill övertyga dig om det. Hur mycket vill du dra av från de här 40 kronorna då? Ja, det kallas för kapitalkostnad och det är den risken som du vill ha betalt för. Okej, säger du. 32 spänn får du. Då tänker jag, motsvarar det vad jag själv är beredd att ta
ta ut idag för att kanske få pengarna om några år istället? Ja, om vi är överens blir det en affär. Tänk nu på det som min lärare Gabriel Urwitz sa till mig. Det viktigaste, det är inte att landa i en viss siffra i din värdering. Det viktigaste, det är att förstå vilka antaganden din beräkning bygger på. För det här var ju min beräkning. Är du lika säker som jag på att det blir 100 kronor i försäljning år 2? Du kanske har annan syn på kostnaderna. Och en nog så viktig fråga, det är hur ska man finansiera investeringarna? Här finns det ett bra exempel. Hennes och Maurits, de har investerat 65 miljarder sedan 2009. Det har inte kostat aktieägarna någonting för att man har sett kassaflöde som har täckt de här kostnaderna. Faktum är att man därtill har kunnat betala ut 75 kronor per aktie under den här perioden. Jämför det med Africa Oil, ett bolag som har investerat för 5,7 miljarder och dessutom haft löpande kostnader på 0,5 miljard under de här åren. Och inga intäkter. Ändå så värderar marknaden Africa Oil till över 5 miljarder kronor. Vad beror det på? Ja, det beror ju på att man räknar med att det finns någonting som är framåt. En framtid för bolaget. Och när du vill värdera ett bolag så är det här som är nyckeln. Du behöver förstå hur ser tanken ut nu och hur ser den ut framåt för intäkter och kostnader. När du har gjort det och du har kommit på vilken risk du tycker att man ska förknippa med det här bolaget, då har du en kassaflödesvärdering. Vill du veta hur man gör en kassaflödesvärdering lite mer handgripligen, så har jag lagt en Excel-mall, ett exempel och en länk där du hittar exempel på hur man kan värdera risken i olika branscher under dagens film. Men nu är det dags att sammanfatta. Världen saknar verkligen inte information. Så det finns ett annat sätt att ta sig an det här. Läs andra analyser, hitta andras beräkningar och ställ rätt frågor. Det är det prata bolagsvärdering handlar om. Jag tycker det här är en jättebra metod. Och tänker du på det här med att försöka fundera på vad är det som är förväntningarna nu och vad skulle kunna förändras framåt, då har du kommit långt. Och glöm inte att det är skillnad på pengar idag och pengar i framtiden. Ta gärna risk, men du ska ha betalt. Jo, när man talar om bolag så är det egentligen två saker som är hjärtat. Lönsamheten och tillväxten. Ganska basic. Men om man har köpt det här med att det är det framtida kassaflödet, eller för den delen utdelningarna, som är det som är värdet i bolaget, då kan man använda den nuvarande redovisningen för att hitta värderingar med hjälp av värderingsmultiplar. Vänta lite, titta här. För jämför man till exempel aktiepriset med försäljningen så får man en värderingsmultipel som kallas för PS-talet. Hur mycket betalar man för att komma över den försäljning som det här bolaget har? En annan riktigt bra och mycket spridd värderingsmultipel, det är att ställa aktiepriset mot vinsten. Det så kallade PE-talet. Det är lite spännande också, för om man vänder på det där och kör vinsten genom aktiepriset, då får man ju avkastningen som det här bolaget ger sina aktieägare varje år. Ett tredje intressant mått, det finns ju många, men jag vill ändå ha med till. Det är det som kallas för PB-talet. Här har man istället gått in i balansräkningen och tittat på det egna kapitalet. Och ställt sig frågan, hur mycket kostar det att köpa in sig i det här bolaget? Det självklara svaret vore ju att det kostade en krona att köpa en krona. För det är ju det här du som aktieägare äger. Så är det inte riktigt. För att när ett bolag är igång, då har man testat sin affärsmodell. Och man hoppas på att det kan ge en avkastning som är bättre. Och som därför gör att det här egna kapitalet är värt mer än bara det som det redovisar till. Ibland är det tvärtom. Ibland värderar man det egna kapitalet lägre. Och det beror på att man kanske ser en konkursrisk i bolaget, eller man räknar med att man kommer behöva skriva ner innehavet på lite sikt. Lite olika situationer, men det är en signal om att det finns problem i bolaget. För så är det nämligen med de här värderingsmultiplarna. De är signaler. De är inte värderingar i sig själva. Det säger ingenting vad ett PE-tal är ett visst år. För det beror ju på hur typisk den vinsten är, och det beror på om den kommer att växa, om den kommer att sjunka, om den beror på engångshändelser. Så det här,
Det ger dig bara en ingång att ställa rätt frågor. Värderingsmultiplarna, de är till sin natur relativa. De är relativa så man kan jämföra vilka bolag i samma bransch som är olika värderade. Och de är relativa över tid. Man kan se om bolaget idag har högre eller lägre P/E-tal än det brukar ha. Men det ger som sagt var en ingång att börja tänka kring det här bolaget. Och det är ofta dessutom en ganska bra ingång för den som vill komma igång med aktieinvesteringar. För det kräver inte så mycket räknande, men det kräver mer av tänkande kring bolaget. Helt rätt väg in, tycker jag. Och vill man sen då börja vrida och vända på vad nyckeltalen säger, då är det bra att börja fundera på lite andra siffror i redovisningen, som rörelsemarginalen, vilken avkastning man får på eget kapital och kanske hur högt har man belånat sig. Tillsammans börjar det här ge en bild av vilket slags bolag det vi tittar på. Flytta fram klockan och du kan säga att jag tror att nästa år blir vinsten så här hög. Jaha, i så fall kommer P/E-talet röra sig uppåt eller neråt. Och du börjar få en ganska intressant diskussion om hur den här aktien utvecklas. Man kan gräva mycket i det här och jag ville bara visa att det finns en hel värld av spännande värderingsmultiplar för dig som vill komma igång med aktievärdering. Jag skriver lite mer om det under dagens film. Dessutom hittar du ett extra material på Sparskolan Sharewill. Det har några korta filmer om hur man kan använda de olika värderingsmultiplarna. Den stora poängen och den jag verkligen vill förmedla, det är att med hjälp av värderingsmultiplar så kan du få en första blick in i bolaget och sen kan du vrida på vilken ratt du vill för att fundera på, är det här högt eller lågt värderat? Multiplar ger en titt in i bolagets värld. Vad är det som gör att PS-talet är högt eller PE-talet lågt? Det är inte svaret du får av multiplarna. Det är frågan. Men var försiktig, för de är bara en ögonblicksbild. Du får inte ta dem som utgångspunkt för en värdering i sig själva. Det du ska göra är att ta med dig dem in i en analys när du börjar vrida och vända på fakta och undra hur siffrorna hänger ihop. Då kan det här vara ett riktigt bra instrument och det är också en väg att ta ett steg in mot att bli en initierad investerare. Det där med att värdera bolag för vad de är ganska viktigt. För bolag har sin särart, det bara är så. Titta på de här förhoppningsbolagen eller forskningsbolagen som inte har någon försäljning. Deras aktiekurser kan ju sticka upp i himlen om det kommer en hype. Bara för att den kraschar ner och sen om det går bra kan de gå upp igen. Det här som kallas för just Gartner Hype Curve. Men den här typen av utvecklingsflöden, den ser man i ganska många faser inom bolagen. Och för min egen del så har jag en liten modell som jag själv använder. Där jag ser på bolagen som att först har man en fas med förhoppning. När det inte finns så mycket försäljning. Sen kommer en etablering när bolaget slår igenom och börjar sälja. En tillväxtfas när det går bra och man börjar göra vinst och vinsterna växer. Och så slutligen en skördefas där man kan plocka ut pengar och utdelning i bolagen. Vill det sig väl kan man ju plocka. Så att man har utdelning så kan man få en ny period med tillväxt. När du tittar på olika bolag, fundera på vad som kännetecknar just den här verksamheten. För det har stor effekt på vilket verktyg du ska välja och hur du ska ta ställning till värderingen. Cykliska bolag har vinster som går upp och ner, medan andra är mer stabila. Det finns de som bygger på en investering i botten och andra som har mer löpande försäljning. Varumärket kanske betyder allt. Det här spelar roll och när du tittar på ett bolag så bör du fundera på vad är det för typ av bolag jag har framför mig. Det gäller alldeles särskilt om du vill använda multipelvärderingar istället för kassaflödesberäkningar. I det här avsnittet har vi tittat lite på bolagsvärdering. Både den lite mer avancerade som du kan göra med hjälp av kassaflödesanalys och den förenklade med multipelvärdering. Båda tycker jag är riktigt bra och båda bygger ju på att du måste komma igång och räkna lite själv. Därför har jag lagt lite länkar som du kan jobba med under dagens film.
Fast man ska inte glömma det som Gabriel Urvi sa. I grunden så handlar bolagsvärdering om ord, inte om siffror. Vad tror du om bolagsaffärer? Det har jag försökt visa. Och jag har försökt även försökt illustrera att bolag kan vara lite olika. Bland annat beroende på hur mogna de är. Det är någonting att tänka på när du väljer hur du vill investera. Nästa gång, då blir det dags för någonting jag tycker är lite roligt. Hur kan man mixa den här informationen till en riktigt bra fondportfölj? För jag tror att det är ganska många som slarvar med hur de sätter ihop fondportföljen. För det är inte lättare att välja fonder än att välja aktier, om ni trodde det. Men båda delar går att lära sig. Och det gör vi nästa gång.